God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag är det torsdag, klockan är 10:30 och jag är en sliten själ. Alltså jag hade så otroligt svårt att komma upp idag. Alltså jag vet inte riktigt varför, men jag var bara helt slutkörd. Jag vet inte, jag gjorde ju inget så här superspeciellt igår, eller alltså jag höll på att städa hela dagen. And I'm still not finished. Och grejen att Carl jobbar, så att jag gör det själv. Ja, det är så tufft. Det är så jobbigt, vet ni. Cheers. Men det jag har gjort igår är att jag håller på att tvätta. Jag håller på alltså damma. Jag har skurat spegel. Jag ser att den är jättefläckig. Vad bra. Jag har städat i badrummet. Här har jag gjort rent och spegeln här, den blev väl ganska bra. Igår har jag också fixat det här med skrubba duschväggarna. Alltså de blev så bra. Jag lyckas aldrig få till dem. Men de är skitbra. Dock så ser jag att det ligger kvar lite medel här runt, ni ser. Även här, för jag skrubbade lite där. Det var inte så bra. Varför verkligen var noga med att få bort det. Sen har jag också igår tvättat varenda sminkborste som jag äger. Det gjorde jag faktiskt väldigt bra. Så det ska jag packa ihop, de har nog hunnit torka. Och sen idag, jag ska nog tvätta mitt löshår idag, för att det var så länge sedan jag gjorde det. Och nu är jag ändå igång här med att göra rent och städa och så. Så jag tänkte då kan jag göra det. Alltså jag funderar på om jag ska åka till Elgiganten och köpa mig på hörlurar. Det är ett par små fel jag har. Jag har ett par som är on ear, men jag vill ha over ear. Så jag ska sälja mina. Jag har lagt upp dem på marketplace och så. Om någon bor i närheten. Ja, kanske kan man. Men ja, jag vill ha over ears. Och Ophelia har ett par som är helt sinnessjukt bra. Så att jag funderar på är att, ska vi göra det? Vi bokar på hemmakväll och åker och hämtar dem. Det är dessa. Should we? I think we should. Hämta i butik. Jag ska kolla. De finns inne. Sen så ska vi också på lite där. Jag behöver hitta, eller jag vill hitta sådana här pack med lösningar från sådana här singel typ. Sådana lite mindre. Så jag kan sätta lite på utsidan av mina fransar. Så det ska jag göra. Och sen så, ja, jag ska sätta på en tvätt. Det ska jag göra nu. Innan vi ska på ärenden. Jag har sen på mig en klänning, en tröja. Det är lite molnigt idag. Och sen så har jag köpt mina hörlurar som vi ska åka och hämta också. Och sen så ska vi på lite ärenden. Kolla på de där lösningskonferenserna. Jag ska in på systemet en sväng. Och så ska jag förbi stallet och öppna upp i hagen för dem. Så ni ska få hänga med på det helt enkelt. Hej boys. Alltså det är helt sinnessjukt vad kvavt det är ute. Alltså jag håller på att dö ute. Och det är ändå molnigt, men det är så kvavt alltså. Det är så kvavt. Men nu har jag bockat av de ärendena jag hade. Så jag skulle köpa lösögonfransar. Jag skulle in på systemet. Och sen så skulle jag hämta upp mina hörlurar. Och här har vi dem. Jag är så taggad. Alltså den här färgen. Jag hoppas verkligen att de är snygga när jag tar ut dem. Och nu så ska jag rulla förbi stallet för att jag ska öppna upp till sommardelen så att de kan äta gräs. Hallå hästarna. Hej Meffe. Ska vi gå och äta gräs nu? Kom. Kommer du?
Alltså det är fascinerande att kolla på förlossningsvideos, men oj så läskigt. Alltså, gud. Jag håller då på att göra rent eller tvätta mitt löshår, så att nu har jag dem i balsam. Ska låta det sitta några minuter. Schampot jag använder är detta. Det är HEAD Head Soft and Silky Shampoo for Human Hair Extensions. Jag har kvar det här från när jag alltså hade tejpinlös hår. Men det går ju andra liksom på klippinlös hår också. Så den använder jag. Så den ska ju återföra glanset och så i håret. Och sen så tog jag bara ett balsam jag hade. Och det är The Body Shop. Bara. Så ska jag låta det sitta lite granna innan jag sköljer upp. Paus i mitt plockande här hemma, så har jag gjort mig en taco bowl och sen så har jag taco chips till. Jag var inte så sugen på glutenfria bröd idag, så jag tog taco chips. Sen så ska jag kolla på Return to Amish. Alltså jag tycker det är ett jätteroligt program. Det är på, vad heter det, Discovery. Okej, låt oss öppna hörlurarna. Jag är jättespänd. Jag hoppas inte de ser gigantiska ut på mig när de är så over ears, eller vad nu heter. Vad tror du, Kasper? Tror du att de kommer vara fina? Han sitter här nere och tittar på mig i sina stora blåa ögon. Here they are. Oh, här. Här har vi fodralet. Nu ska vi se färgen då. Jag har ju inte sett den IRL. Det kanske var en chansning. Men hallå! De var ju snygga. De här satt ju bra. Jag hör typ ingenting. Så har vi lite sladdar. Det ska vara någon app också. Vad high tech. Okej, en app. Laddar vi ner den. Det här är så att man kan styra ljudet typ. Alltså typ för ändra basen och lite såna där grejer. Så det är ju roligt. Vi får se när vi har laddat ner. Okej då. Let's listen to. Japp, jag hör mig själv. Varför gör jag det? Vad är det som händer? Varför hör jag mig själv? Varför hör jag mig själv? Nu ska jag lyssna på lite Taylor. Jag fattar inte hur man gör för att den ska bli att man inte hör saker runt omkring. Nu. Nu är det noise cancel. This is good. This is good. They are approved. Jag vill se, typ, vart ser man typ hur laddningen är? Jo, de är 100% laddade. Vad nice. That's awesome. We love that. Alltså, när man har noise cancellingen på, alltså, det är så tyst. Det är så tyst. Nu håller de ju inte på att jobba, men alltså, jag hör ingenting. Och det ska bli nice, typ, när de jobbar. Ifall jag kan typ ha de här på och typ sitta och läsa. Jag har sett folk på TikTok ha de här. När de sitter och läser och bara har noise cancellingen igång. För det är så tyst. Okej, okay, very impressed.
Ja, kul. Hej. Nu är klockan ungefär 18 och jag har slängt på mig ett par tights bara och en tröja helt enkelt. Jag vet inte riktigt hur värdet är, det kanske är skitvarmt ute, jag vet inte. Men då har jag i alla fall med mig en tröja. Men jag ska i alla fall till stallet nu. Jag ska ta och rida ut en sväng, tänkte jag. Bara en liten kort runda. I planen, sen så jag är väldigt sugen på att prova mina nya hörlurar, typ om jag ska springa ikväll när jag kommer hem och när det har blivit svalare. We'll see about that, vad jag är på för humör när jag kommer tillbaka från stallet. Jag kan vara skittrött, det vet jag inte, men ja, nu så ska jag i alla fall åka till stallet. Nu är vi ute på våran tur, klockan kanske är typ 6:30. Men alltså, det är så varmt. Alltså det är helt sinnessjukt. Alltså bara när jag gick till hagen för att hämta Meffe. Alltså jag höll på att dö totalt. Alltså, så att det är så kvavt. Alltså det känns som att man kan inte andas typ. Det är inte kul idag. Så att, ja, vi tar en lugn. Men Meffe, vi ska inte äta nu. Fan. Ja, fint. Ja, han är också sliten. Jag red lite hårdare i paddocken igår kväll. Och det var jobbigt hit, det var varmt. Så att vi kör en skrittrunda idag. Det är lite inslag av klättring här över ett berg. Så att det är bra för han. Men Meffe, det här med att äta har vi inte riktigt kommit överens om. Va? Ja. Var det gott. Nu var det gott. Se, klockan är 7:05. Jag kom hem i god tid. En bra tid. Så det är nice. Lite Pepsi Max. Och det låg ett paket utanför dörren. Jag har ingen aning vad det är. Vi tar väl och öppnar. Men gud. Vad är det här ifrån? Jo, det här... Varför har jag fått den här? Det här är liksom från... What? Det här minns inte jag. Nu måste jag tänka, nu måste jag in på Instagram. Nu undrar jag. Jo, just det. Just det. Det var nämligen... Alltså, officiella... Vad heter det? Instagram-kontot för Longines utmål så. Global Champion Tour skrev till mig på Instagram för ett litet tag sedan. De skrev till mig och ville skicka en present. Och den presenten var för 17. Alltså den här tröjan. Och alltså fattar vad episkt. Här är loggan. Longines Global Champions Tour. Jaja. Och sen så bak är det också. Alltså vad fet. Fy vad fet tröja. Och sen så. Här. Står det. Nej men alltså. Shit vad snygg. Den här kommer jag på mig hela tiden. Wow. Alltså tusen tack. What the actual. Wow. Och jag har tänkt att jag ska svira om till... träningskläder, dricka upp min Pepsi och ladda in för ett litet löp och prova mina nya hörlurar. Precis innan jag drog ut. Jag tog ingen värktablett. Och sen nu under spinturen. Alltså mensverken från helvetet. Alltså i magen. I nedre ryggen. Alltså jag har så ont. Jag är på backen här på väg upp. Men alltså. Fy. Jag har så ont. Men det blev 2,5 kilometer. Spring. Nu går jag. Det sista hem. Åh, fy.
röv. Men det blev ju ändå 2,5 kilometer jag sprang. Och sen så gick jag de sista 400 meterna upp för backen hem. Så det blev 2,9 sammanlagt. Jag är nöjd för att jag fick ju någon sån himla sprängmensvärk där. När jag sprang. Det var inte så kul. Men innan dess var jag väldigt nöjd för att jag hade ett bättre tempo. Eller ett snabbare tempo än vad jag haft innan. Jag vet inte, det var någonting idag som jag bara... Vum. Nu har jag inte gjort någon så här betalgrejs i Mojs här. Men det står så här att det här som jag sprang var mitt snabbaste av mina 2-4 kilometers träningspass. Så det var ju roligt. Jag kände det för när jag kollade så här mitt tempo så var det snabbare än vad jag brukar ha. Nu har jag kommit hem väl, men nu har jag fått duschat av mig. Jag har tagit en Ipren. Och duschat av mig. Så är det. Kom inte ihåg. Alltså min mage nu. Den är inte att skoja med, vet ni. Och nu så här, nu har jag sett alla avsnitt som finns av Return to Amish senaste säsong. Så vad ska jag kolla på nu? Jag har sett Selling Sunset senaste säsong. Jag har sett Vanderpump säsongen. Den senaste. Nu har jag sett alla avsnitt här. Men det kommer ju mer avsnitt av Returning to Amish. Men nu har jag sett det som finns. Kanske att det finns något från The Kardashians kanske. Alltså en sån reality-torska. Alltså det är sinnes. Jo men jag ser på Tristor. Eller ser man dra på Tristor. Vi har ett Kardashian. Det ska vi kolla på. Nu är klockan mycket. För både små pojkar och för mig. Jag ska nu ta hoppa i säng. Klockan är strax efter 11. Alltså att städa lägenheten är aldrig slut. Jag skräp och slänger imorgon. Jag tvättar och gör klart och hänger in. Och sådär. Men jag har kommit ändå en lång bit med lägenheten. Jag har fixat och donat och hållit på. Men jag tänkte ta avslut den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!